Hallå där, Gävle! Tänk att jag får stå här ikväll. Det är helt otroligt alltså. Jag trodde vi var tvungna att ställa in ikväll. I morse när jag vaknade på hotellet så hade jag fått gulsot på, ja, på penis. Tills jag kom på att jag tittade på TV1000 och checkat osbågar samtidigt. Hej. Ska du checka ut? Jag ska checka ut, ja. Ja. Se, Roland var det, va? Roland Järvrup med J-E. Runt 285. Ja, jag ser att du på slutet bara tittade på 40 sekunder på Big Mamas och Monster Boobies. Men jag stryker den då. Ska du betala de andras porr också? Eller ja, jag sätter det på samma. Ja, jag sätter det på samma. Ja. Då var det klart där. Var det klart? Ja, tackar. Jätteskönt. Ja, det kommer sen på orange. Ja, tack. Hej då. Hej då.